När de här bilarna kom, ja då var de exempel på nytänkande och ny teknik. Idag hittar vi dem i bilsamlingar där de drar en ny generation besökare. Om klassiska bilar ska det handla idag, men först det här. Så är den då äntligen officiell, nya Mustang. Den grymma looken ska visa att det är en Ford. Spår av urmustangen anar vi i den förlängda huven och cockpit som har flyttats bakåt. Skärmbreddarna ska associera till muskelbilar och de snedställda bakljusen får modellen att sticka ut från mängden. Karossen är både lägre, kortare och bredare och cirka 100 kilo lättare. Kritikerna brukar klaga på brister i kvaliteten. Det har Ford tagit fasta på och den nya modellen ska inte bara vara bättre ihopskruvad. Man har också valt högre kvalitet på plasten inne i bilen. GT-modellens V8 ger 426 hästar. En nyhet är turbofyran på 2,3 liter och 309 hästar och individuell hjulupphängning som ska ge avsevärt bättre vägegenskaper. Ja, mycket är positivt. Det trista är att vi måste vänta i drygt ett år innan de första bilarna rullar av bandet. Third Eye, eller det tredje ögat, kallar Mercedes utvecklingen av sitt Night Vision-program som ska göra osynliga hinder framför bilen synliga. En värmekamera känner av vägen och det som upptäcks projiceras framför föraren. Tillsammans med Brake Assist kan bilen stanna automatiskt. Ford har gett begreppet undanmanöver en ny betydelse. Skulle du missa att styra undan och bromsa så fixar bilen det själv. Genom att kombinera automatisk styrning med autobroms så ska framtida olyckor kunna undvikas, menar Ford. Kanske är det här den allra första automatiska älgtesten. Att åka med en polisbil under en biljakt, ja det är sånt som många drömmer om. Men här i USA behöver man inte drömma om det, här kan det bli verklighet. Här finns ett program som heter Ride Along som är till för att öka förståelsen mellan polis och allmänhet. Och i en del skolor står det till och med på schemat att eleverna ska åka med i en polisbil. Let's talk to Officer Wagner. What do you think about Ride Along? Ride Along is a good program, especially for teenagers, students, younger people. It's not just for them; it's for everybody as well. Any citizen in the city of Cape Coral can do a ride along with us. It shows people what we deal with on a daily basis. Not a lot of people understand what we do, what we have to endure to make our day go by. Vincent, you have done several shifts in police cars. What's your experience? I think it's a great experience. It's something I would gladly do again. I can tell you this much, that every civilian should do this. Someone might think it's annoying to have a teenager in the car. Sometimes it can be challenging, but you have to understand with a younger person like a teenager, they just might be extremely excited, so there might be a lot of talking, or maybe they might be frightened and they don't want to really talk to you as much, or so that makes it a little bit difficult. But for the most part, everybody that's ever rode along with me has been really cooperative. We were reporting to an accident. Two cars had gotten into a collision, and so we reported that to that scene with utmost speed. And they're very skilled drivers. They maneuver through traffic perfectly, without error. I thought it was really exhilarating. You like having teenagers in your car? It's fun. It makes the day go by. It makes the day go by quicker. I like that. It's also nice to kind of hear what kids are doing these days, and it's also nice to have them see what we do, and hopefully in the future they might be filling my shoes one day. Citroën har än en gång visat att bilar inte behöver vara stöpta i samma form. Back to basic, tillbaka till det enkla och funktionella, prisvärt och robust och med pekskärm för internet. Citroën har skalat bort allt överflödet i sin konceptbil Cactus. Den skiljer sig från det mesta men ska ändå vara nära produktion inom C-serien. Framsätena har bytts mot en soffa och reglagen sitter samlade i ett digitalt gränssnitt. Den kantiga karossformen ska göra bilen rymlig för 4. Originell, ja visst, men Cactus är en vass modell, den saken är klar. Nu är det dags för en uppfräschad Insignia från Opel, modellen som blev ett rejält lyft för Opel och också årets bil 2009. Förutom sedanutförande så finns kombin som kallas Sports Tourer och Country Tourer som är mer rustik. Som tidigare finns en rad motoralternativ med V6 på topp som ger OPC-modellen hela 325 hästar.
Opel lyfter gärna fram sitt nya infotainmentsystem med stor pekskärm och avancerad röststyrning. Porsche 918 Spider är Porsches snabbaste gatbil och supersportbil någonsin. Rätteligen ska vi kalla den el-supersportbil för den drivs av en extremt högvarvig V8-motor på 608 hästar och 2 elmotorer, en vid varje axel, och det ger tillsammans 880 hästar. I raceläget tar det 2,6 sekunder till 100 och Spidern toppar i 344 km i timmen. Flerfaldig rallyvärldsmästaren Walter Röhrl ser bara ett problem. Was ein Problem ist natürlich, wenn Sie mit 800 PS Gas geben. Med 800 hästar är accelerationen enorm. Jag kan tänka mig att för ovana blir det problem när man upptäcker att vägen svänger och man också måste bromsa, säger rallyvärldsmästaren. Inget har sparats för att tjäna vikt om man kombinerar plast och kolfiber med chassi av aluminium, titan och magnesium. Vill du ha din egen 918 får du snabba på, för bara 918 stycken ska tillverkas och över 500 är redan beställda. Du får räkna med sådär 6 mille för basmodellen, men då har du också en bil du blir garanterat ensam om. Och ingen ska väl klaga på att du kör en supersportbil som skadar miljön, för Porsche-hybriden drar mindre än 3 deciliter per mil. Vi ska besöka Ricks bilmuseum igen och se vad han har tagit ut ur sin samling idag. Rick. What we have here is a 1970 LS6 Chevelle. It was like the high water mark for Chevelle. When they started out, they were lower horsepower and they kept gaining horsepower every year through 1970. This is a 450 horsepower 4-speed. It was like the king of the hill in 1970, and the horsepower started going away after this car. So this car is probably as sought after as any car or any Chevelle that's out there. And it's very rare. The convertibles are very rare, you say? Yes, there's 16 convertibles in existence. And this is one of those? This is one. War started probably about 1965, and every year they got a little more powerful and a little more powerful. This was the step after the 396 car, and the solid lifter 450 horsepower 454 was the king of the hill. That's the baddest thing that they built. Nu ska vi få ännu fler fartkameror längs vägarna. Det ska få oss att sänka tempot. Jag körde igenom vad jag trodde var en fartkontroll, och av bromsspåren att döma var jag inte den enda som blev lurad. Nu blev det inga böter, men jag bromsade ner, och det var ju det som var meningen. Byborna hade tröttnat på fortkörare och hittat sin egen lösning. En återanvänd petflaska. Snyggt jobbat! Hej trafikant är slut för den här gången, men vill ni så ses vi snart igen.